Oj, är det en jättaborr om den har borre? Sutar det? Ja, han lever om som att det var en stor brax. Ta in den i vassen, det är bra. Nej, men du har ju långt skaft på den där, så ska jag eller? Han själv. Här har du en bräda att stå på om du vill. Klara sig. En fin en. Titta. Och kolla där, en riktig krok hur han sitter. Ja, precis. Ja. Ett och tre, det är samma som jag fick förut. Jaha, vågen. Nej, det är det där. Just. Ja, det gör vi.